Vem vill ni pussa i påsk? Jag vill pussa på juryn för att de har varit så schyssta genom hela tävlingen. När man kommer med kritik har det ändå på något sätt varit konstruktiv kritik. Så att puss till dem säger jag. Då vill jag nog pussa på Tobbe. Oh. För att han har varit en fantastisk danspartner. Och då pussar jag på Annika också. Per automatik. Ja, nu tänkte jag säga så tråkigt som Nisse och Hugo. Men jag skulle kunna få en kyss. Min mamma. Åh, jag pussar alla mina små påskkycklingar. Är det några du har i trädgård? Min familj. Varför det? Hon är så snäll. Jag pussar nog på min flickvän. Kan du konkretisera det på något sätt? Hon är så snäll. Madde B. Jag pussar gärna dig, Sisse. Ja, tack. Det pussar jag tillbaka. Vill du motivera varför? Nej, hon är jävligt skön, snygg tjej liksom. Det räcker som motivation. Ja. I påsk vill jag pussa vår nya medlem Jens som har varit så himla snäll och gått med på att bli heltidsmedlem i bandet. Och därigenom har han gjort vår tillvaro mycket trevligare och roligare. Bra kille.